har stängt av den. Hörs jag? Hej! Hej och välkomna. Vi har inte beställt det här vädret. Tack att ni är här. Mitt namn är Trifa Shakeli. Jag är ordförande för RFSL. Tillsammans med journalisten och analytikern Stefan Ingvarsson kommer idag leda partiledardebatten som RFSL varje valår gör med de inbjudna partiledarna som sitter i riksdagen. Varmt välkomna och varmt välkomna alla partiledare. Varsågoda. Välkomna. Ja. Ebba, du är nästa bord. Vänta, du ska se. Ja. Kristersson, Stenevi, Persson, Löv och Dadgostar. Den här utfrågningen är uppdelad i 5 block. I varje block så kommer vi ställa ett antal frågor. Ibland så går vi på ett parti, ibland så får alla svara, ibland är det ja och nej. Ibland är det mer tid att lägga ut partiets politiska ställningstagande. Varje block börjar med en eller två filmer där aktivister från olika områden ger en bakgrund till just det ämnesområdet. Men vi kommer börja med att varje parti får ungefär 1,5 minut att säga hej och rikta ett första budskap till er som lyssnar idag. Vi är så otroligt glada över att ni är här. Varmt välkomna. Tack att ni har tackat ja till det här inbjudan och pratat med oss. Oavsett vilket parti ni sympatiserar med så hoppas jag att ni alla ger en applåd till partiledarna som är på plats som vill ha en dialog med oss i HBTQI. Och då inleder vi med den första hälsningen från varje parti och vi går i den ordning som är från mig. Så Ulf, du får ordet först. Hur funkar det där? Det funkar så där eller? Ja, du måste hålla, du måste ta den. Ja. Jaha. Okej. Olika budskap. Ja. Vi fick så strikta först och bättre nu. Bättre nu. Bra, vi fick så strikta instruktioner här med att man skulle ha den där. Jättekul att vara här. HBTQ-frågorna är viktiga för mig personligen, de är viktiga för Moderaterna. Igår kickade vi igång vår valrörelse i Norrköping och vi presenterade då konkreta reformer för mer frihet för HBTQ-personer i Sverige. För jag vet att er frihet är ständigt ifrågasatt, ständigt hotad, ibland i Sverige, allt oftare utomlands. Och att det kräver politiker som rakryggat vill och vågar diskutera de här frågorna. Det gör att för mig är det viktigt att personligen vara här och ta den diskussionen med er idag. Jag är som ni vet sakpolitiskt intresserad. Vad tycker vi då är viktigt? Jo, för det första, vi vill förbjuda utbetalningar av offentliga medel till organisationer som uttrycker hat och hot och sprider fördomar mot människor i HBTQ-communityn. För det andra, vi vill att allas blod ska värderas lika. Alla ska ha möjlighet att lämna blod och bli blodgivare, både av principiella och av praktiska skäl. För det tredje, det är dags att gå till beslut och tillåta surrogatmödraskap även i Sverige. Både av principiella och praktiska skäl. För det fjärde, vi vill förbjuda det som ofta kallas för konverteringsterapi. Där människor, kvacksalvare, försöker låtsas att man kan bota en sexuell läggning. Eller utövar otillbörligt påtryckning på människor. För det femte, hedersfrågorna pratar vi ofta om i Sverige, inte minst nu. När en 40-årig kvinna kördes ihjäl med bil. Men även HBTQ-personer drabbas hårt idag av hedersnormer och hedersförtryck. Och sist och slutligen, svensk utrikes- och EU-politik. Vi ska använda vår ställning i världen för att hjälpa människor som är HBTQ-personer. Vi ska påverka vårt bistånd och inte minst, låt oss använda det svenska ordförandeskapet i EU som börjar den 1 januari. Till att se till att andra EU-länder tillåter och respekterar samkönade äktenskap och partnerskap som är ingådda i Sverige. 6 konkreta förslag från min sida.
Tack. Stort tack. Ordet går vidare till Ebba. Tack så mycket och stort tack för en fantastisk schlagerkväll igår. Jag var här och röjde runt med mina kära vänner igår. Idag är jag tacksam över att få komma hit som den politiker jag är. Och jag är här för att jag vill vara en av dem som försvarar rätten att vara sig själv. Som partiledare så har jag en stark röst. Jag har en röst men en stark röst. Och det jag och mina partiledarkollegor säger här uppe hörs av många. Det ger oss ett särskilt ansvar. Ett ansvar att tala för alla de vars röster inte är lika starka. Och jag vill använda min röst för att tala för den som inte får lov att vara sig själv. För den unga fotbollskillen som kanske låtsas att skratta åt det där bögskämtet i omklädningsrummet. Trots att han vet att skämtet handlar om honom. För invandrartjejen som inte får klä sig eller klippa sig som hon vill för att släktens heder inom citationstecken står på spel. För den gamla människa som kanske till och med har levt hela livet i garderoben och som inte vet hur man kliver ur den. Men än är det inte för sent. Mitt parti har gjort en resa när det gäller sexualpolitiken. Och jag är inte odelat stolt över var vi började. Men jag är stolt över var vi är idag och var vi är på väg. Jag är stolt över att vi är ett parti som säger att blodgivare ska bedömas individuellt, inte i klump. Jag är stolt över att vi har tagit kraftfull ställning mot omvändelseresor. Jag är stolt över våra medlemmar i Öppna Kristdemokrater. Jag är stolt över att kunna säga att vi vill framåt. För Sverige är ett av de bästa länderna för HBT-plus-personer. Men vi är inte i mål. Inte när hatbrotten ökar, inte när extremistgängen demonstrerar mot Pride-paraden utan annat syfte än att skrämma och att skapa obehag. Vi är inte i mål, men vi ska i mål. Och jag ser fram emot en bra debatt. Och sist, men kanske viktigast, Happy Pride! Tack Ebba. Och ordet går vidare till Märta och Miljöpartiet. Tack så mycket. Jag tänkte jag skulle börja med att citera en liten bit ur en sång. Mamma, är du ledsen? Varför ler du ej? Vill du jag ska måla någonting åt dig? Många vackra färger har jag ännu kvar. Gråt ej, lilla mamma. Allt ska bli bra. Jag ska måla hela världen, mamma. Det är ord ur Flamingokvintettens låt från 1974, men det är också ord från många barn som kämpar för att få måla hela världen i sina rätta färger. Tack vare en lång kamp från HBTQI-rörelsen så har Sverige kommit att bli ett föregångsland på många sätt för HBTQI-personers rättigheter. Men när konservativa krafter hotar mänskliga rättigheter, då måste vi stå upp för allas rätt att vara och älska den vi vill. Stå upp tillsammans. Vi ser hur rättigheter är under attack i hela världen, i hela Europa. Och hur konservativa krafter försöker definiera och trycka tillbaka transrörelsen. Att vara HBTQI-person ska inte vara villkorat. Att ha rätt att leva som den man är, det betyder att göra just det. Inte att man tolereras som HBTQI-person bara så länge man tränger in sig i en trång, traditionell heterobox. Pride är att stolt få lov att vara norm i ett tryggt sammanhang. Inte att behöva anpassa sig till majoritetssamhällets normer. Miljöpartiet står allierade med HBTQI-rörelsens kamp. Längs hela regnbågen, från början till slut. Vi kommer fortsätta verka för att den som tvekar aldrig ska behöva tveka. Att den som älskar ska få göra det obehindrat. Och att den som behöver vård ska få vård i hela landet. Vi vill se en könstillhörighetslag baserad på självidentifikation och könsbekräftande vård för den som behöver det för att kunna leva som sig själv. Vi vill se ett tredje juridiskt kön, en familjepolitik som erkänner alla familjekonstellationer och som ger barn juridisk rätt till alla sina föräldrar och skydd för de som inte kan leva öppet. För de som inte kan leva öppet i sitt hemland, men också för de som inte kan leva öppet här i Sverige,
på grund av det vidriga hedersförtrycket. Och ett led i det är att det är hög tid att kriminalisera omvändelseförsök. Men slutligen vill vi att demokratin skyddas så att grundläggande mänskliga rättigheter inte kan rivas upp av konservativa reaktionära krafter. Och vi lovar, vi kommer aldrig ge vika förrän varenda unge kan måla hela världen i regnbågens färger. Tack Märta. Ordet går vidare till Johan och Liberalerna. Hej, tack att jag får komma hit. Tack att vi får vara här tillsammans och debattera och diskutera men också manifestera den kamp som handlar ytterst om frihet och mänskliga rättigheter. Det är ju en lång och krokig väg som har fört oss hit och resan är inte klar. Jag är ju väldigt stolt och tacksam att få företräda Liberalerna idag med den vetskap om de som har gått före mig och drivit den kampen om respekt och tolerans och mänskliga rättigheter som gör att vi har nått rätt långt i Sverige men vi har en bit kvar. Många hjältar, Barbro Westerholm står ju här. Vi har fått applåder till Barbro. Jag har ju fått äran att jobba med Barbro lång tid i riksdagen och sett den kampen på nära håll. Min egen kamp i den här frågan inleddes när jag som ung aktivist i det som heter FPU då, gick på Rosa räcket i Örebro för att träffa unga människor som då kände sig osynliggjorda, mötte väldigt mycket hat och allt annat av respekt. Vi har nått en bit i Sverige, men vi har långt kvar att gå. Utmaningarna är ju väldigt, väldigt stora. Och tittar vi ut i världen så ser vi ju hur stort behovet är att vi till exempel i det öppna Europa nästa år ser till att föra upp de här frågorna högt upp på dagordningen under det svenska ordförandeskapet. För människors frihet och mänskliga rättigheter är hotade. Ska man titta på några av de konkreta frågor som Liberalerna tycker är viktiga att vi verkligen tar tag i så handlar det om den här sjuka företeelsen med omvändelseterapi. Eller att vi möter det faktum att barn som är välkomna och älskade i värdmödraskap, att de får vara något annat än surrogatbarn. Det är ju barn som vi måste hjälpa och det är bara att se till att vi löser lagstiftningen omgående. Men det finns mer att göra. Det handlar om tillgänglighet i vård. Det handlar om att fortsätta jobba mot mängder av fördomar. Det finns annan lagstiftning som vi måste se till att vi förbättrar. Se till att vi möter de behov som människor har. Och vi har en lång agenda för detta i Liberalerna. Jag är stolt att få nu vara den som håller den liberala flaggan i det här sammanhanget med andra partiledare. Och jag vet att den här kampen kommer fortsätta drivas med kraft av liberaler också efter mig. Tack. Tack Johan. Ordet går till Annie. Dags att bekänna färg, säger ni att den här veckan ska heta. Det gör ju verkligen ni när jag tittar ut över nu. För trots grå himmel så ser jag regnbågens färger här. Att arbeta för mänskliga fri- och rättigheter, hbtqi-personers grundläggande frihet och trygghet är viktigt. Det handlar inte bara om ord utan det handlar om resultat och handling. Det handlar inte om att hala mångfaldens flagga utan att hylla den. Det handlar inte om pamfletter utan att faktiskt stå upp varje dag för att genomföra förbättringar, konkreta förbättringar för att människor ska få älska vem man vill, vara den man är och leva det liv som man faktiskt vill. Nu ser vi ju under de senaste åren hur högernationalistiska konservativa krafter kliver fram i land efter land, monterar ner de rättigheter som har tagit lång tid att bygga upp. För det tar lång tid att bygga upp mänskliga fri- och rättigheter. Man kan snabbt rasera dem. Därför är det här valet i höst viktigare än någonsin. Det är viktigt att se till att slå vakt om mänskliga fri- och rättigheter. Rättsstatens principer. Att se till att vi inte inskränker rättigheter eller flyttar gränser. Att se till att växla upp arbetet och att Sverige faktiskt återigen tar på sig ledartröjan i hbtqi-personers rättigheter. Jag tänkte inte ta upp alla förslag. Vi står bakom många av de förslag som både RFSL och Stockholm Pride driver. Men jag tänkte nämna ett antal. Bland annat så vill vi
förbjuda omvändelseterapi, stärka upp pengar till organisationer som arbetar för HBTQI-personers rättigheter, stoppa utbetalningar till organisationer som arbetar, som använder hat och hot och omvändelseterapi. Vi vill se till att en ny könstillhörighetslagstiftning kommer på plats. Jag är besviken över att Socialdemokraterna och regeringen har släpat fötterna efter sig. En lagstiftning som lades här i förra veckan är undermålig. Juridiskt kön ska man enklare kunna byta. Jag presenterade också i veckan att nu är det dags att faktiskt gå från ord till handling och dra igång en utredning kring icke-binära, kring ett tredje juridiskt kön i Sverige. Sen är det viktigt att säkra en likvärdig vård för transpersoner men också för andra HBTQI-personer så att man får vård när den psykiska ohälsan drabbar en. En annan helt central del handlar om att säkra upp resurserna vad gäller diskriminering och hatbrott mot HBTQI-personer. Och självklart så ska alla som vill få lämna blod. Som sagt, mångfaldens flagga ska hyllas. Inte halas som den har gjort i ett antal kommuner i Sverige. Det är dags att bekänna färg även på valdagen. Tack. Tack Annie. Och sist går ordet till Nooshi och Vänsterpartiet. Ja, det bästa sparades till sist. Ja. Nej, men RFSL släppte ju en rapport igår som de hade gått igenom hur de olika partierna har röstat i riksdagen. Inte bara vad de har sagt i de stora talen. Och där vann faktiskt Vänsterpartiet med mycket stor marginal. Första platsen. När det gäller vilka förslag som vi har stått bakom för att pusha, stärka HBTQI-personers rättigheter och trygghet i samhället. Jag är mycket, mycket stolt över det. Och ni ska veta att jag är inte den första personen i mitt parti som driver den här frågan. Anledningen till att det här är så grundat i vårt parti, det ligger i vårt DNA. Det var för att vi var också först med att driva de här frågorna i Sveriges riksdag. Det var 50 år sedan en vänsterpartist la ett förslag om en könsneutral äktenskapslagstiftning. Bara 13 år sedan gick den igenom i Sverige. Jag är så glad att vi har stått fast vid det här under mycket lång tid och bekämpat högerextrema krafter, konservativa krafter under väldigt lång tid. Vi har rutin på det här. Och vi kommer fortsätta det här arbetet med full kraft även efter det här valet. Jag vill att ni håller noga koll på vad de här partierna säger, men också att de genomför det här i praktiken. Det är ni som också har drivit partierna framför er. Jag träffade Vanja Södergren förra året som var den första som grundade och startade Pride-tågen med några personer i Örebro för 50 år sedan, över 50 år sedan nu. Jag gav henne ett HBTQI-pris, partiets pris. Jag är väldigt stolt över det. Hon berättade hur så många människor blickade mot det första tåget som gick där. Som slängde glåpord på personerna som gick där. Men de gick där. Och efter ett tag gick också Vänsterpartiets riksdagsledamöter där. Mot alla andra partiers önskemål och vilja. Men till slut, titta hur många vi är här nu. Det började med 14 personer och nu är vi en hel rörelse som kräver frihet och trygghet. Jag vill verkligen tacka er, för det är ni som har gjort det här. Det är ni som har kämpat varje dag. Det är för att ni är värdefulla. Ni har gjort Sverige till ett bättre land. Er trygghet, att kunna gå hand i hand med sin älskade på gatan, att kunna prata om sig själv och sitt liv inför familj och vänner, att inte ha ångest och oro i kroppen när man går till skolan, det är mänskliga rättigheter. Jag kommer stå upp för dem varje dag på året. Tack ska ni ha. Tack Nooshi.
RFSLs valrapport som Norsi nämnde går att ladda ner på nätet på RFSLs hemsida. Gör det, för där går RFSL igenom hur de politiska partierna faktiskt har agerat under den senaste mandatperioden. Och det är i den ordningen som partiledarna står på scen idag. Det är inte ordningen från kammaren som ni kanske har noterat. Utan det är i ordningen utifrån hur mycket RFSL tycker att partiet har genomfört en hbtqi-vänlig politik hittills. Men nu blickar vi framåt. Därför att den här utfrågningen handlar inte om att blicka bakåt. Utan om att titta framåt på vad partierna kommer att göra och vad de lovar att göra om de får makt efter valet. Och därmed är vi redo för den första filmen. Anna Nordqvist heter jag och är sakkunnig i familjefrågor på RFSL. Under de senaste åren så har ju en rad förbättringar skett när det gäller familjelagstiftningen och hur den fungerar för hbtqi-personer som får barn. Men det finns fortfarande några frågor kvar som RFSL kommer driva hårt de kommande åren. Och det handlar framförallt om fler föräldraskap, alltså när ett barn har fler föräldrar än en eller två. Vi driver också frågan vad som händer med barn som har kommit till genom värdgraviditet. Vi vet att det är ett faktum att barn gör det och vi tycker att det är en viktig princip att barn inte ska straffas för på vilket sätt de har kommit till. Vilken eller vilka frågor tycker ni i panelen är de viktigaste att driva och få till förändringar kring när det handlar om familjepolitik? Och här går jag rakt på en fråga. Ja, en applåd. Här går jag rakt på en fråga till alla partiledare. Och den frågan är, ska vi i Sverige ha en normerande familjepolitik som utgår ifrån någons föreställningar om hur en familj ser ut? Eller ska vi ha en faktisk familjepolitik som utgår ifrån vilka vårdnadshavare ett barn i praktiken idag har? Om ett barn har 3 eller 4 vårdnadshavare som tar hand om barnet på samma sätt, ska alla 3 eller 4 ha samma juridiska rättigheter eller ska politiken bestämma hur många vårdnadshavare ett barn får ha? Vi börjar i den ändan. Norsi, du får svara först på denna fråga. Svara kort eller långt? Kort. Fler vårdnadshavare ska man ha rätt till. Ett barn behöver kärlek. Ju fler desto bättre, höll jag på att säga. Men ja, någon gräns kanske det ändå finns. Fler vårdnadshavare kräver vi. Vi tycker att den tvåsamhetsnorm som vi har idag är inte alls nödvändig och den behöver ändras. Annie? Ja, men ett föräldraskap är ju så mycket mer än genetik. Centerpartiet har inga förslag på att ändra antalet vårdnadshavare. Däremot kommer vi se till att det lagförslag som nu finns utrett färdigt och klart genomförs under nästa mandatperiod som handlar om att säkerställa barnens rätt till kontakt och umgänge med en varaktig social förälder. Den måste komma på plats här och nu för att öka tryggheten för barn och barns rättigheter. Men ingen möjlighet för en tredje vårdnadshavare att ha juridiskt samma rättigheter som de två andra? Det är ingen politik som vi har lagt fast på våra partistämmor utan vi har lagt fokus på att säkra rätten till alla de föräldrar och vuxna som finns runt ett barn. Så därför så har vi de förslag framme som kommer att kunna genomföras under hösten kring att stärka barns rätt till varaktiga sociala föräldrar. Vi vill också ha en flexibel föräldraförsäkring där man kan överlåta föräldradagar till fler vuxna och närståenden och på det sättet se till så att regnbågsfamiljer kan leva ett bra och nära liv tillsammans. Tack för svar, Johan. Det är otroligt viktigt att barn möter vuxna i sin närhet som tar ansvar. Vårt svar från Liberalerna är också samma, att om alla hade 2 vårdnadshavare vore det fantastiskt. Snarare är det bristen på vårdnadshavare överhuvudtaget som tar ansvar för sina barn som är den stora utmaningen i det här landet, i det här samhället. Så där delar vi uppfattning som Centerpartiet. Men frågan om värdgraviditet och att se till att barn som finns får snabbt
juridiska också föräldrar. Det måste ju bara lösas. Jag kommer över till frågan om värdgraviditet alldeles strax. Men och i övrigt så tycker vi att föräldrabalken kan ju också så att säga, bli mer könsneutral än vad den är idag. Vi har gjort framsteg när det gäller äktenskapsbalken, som ni vet. Det kan vi också göra med föräldrabalken. Märta, Miljöpartiet. Vi tillsatte utredningen och jag är glad att vi har kommit med att det kommer fram ett förslag som går närmare att få fler vårdnadshavare i form av den här fullmakten som är föreslagen. Men det är fortfarande så att en fullmakt som ges kan tas tillbaka. Jag har läst lite på vad andra har skrivit och sagt och det lyfts ofta fram att ja, men i vårdnadstvister så är det så svårt ändå. Så att om man blir ännu fler som har vårdnad så blir det väldigt besvärligt. Men tvisterna uppstår ju när två vuxna inte längre kan komma överens om barnet. De uppstår inte på grund av att man är vårdnadshavare. Vad som däremot händer när inte vuxna kommer överens är att barnet förlorar sin rätt till det som har varit ens förälder. Så att vi kommer fortsätta. Vi har kämpat väldigt, väldigt många år för att barn ska kunna ha mer än två vårdnadshavare. Det den socialdemokratiska regeringen lägger fram är ett steg på vägen, men det är inte tillräckligt. Utan vi måste komma hela vägen fram för att barn ska få den juridiska rätten till sina föräldrar. Och det är det perspektivet vi måste börja ha. Att det är barnets rätt till sina föräldrar som är det viktiga. Inte vilka föräldrar som har rätt till barnet. Tack så mycket. Ebba, ordet är ditt. Vi har samma grundläggande hållning som Centerpartiet och Liberalerna i det här frågan att vi inte har förslag om att man ska kunna ha fler vårdnadshavare men att man behöver stärka rättigheterna och möjligheterna för de som i praktiken också fungerar som föräldrar runt barnet. Och där vi tror att ett av de viktigaste förslagen också handlar om att verkligen frigöra den svenska föräldraförsäkringen som är så otroligt fyrkantig och inte tar hänsyn till att familjer ser väldigt olika ut idag. Och det drabbar inte minst väldigt många stjärnfamiljer och där vi vill göra den helt fri och möjligt att överlåta mellan olika föräldrar och de som är viktiga för barnet. Tack för tydligt svar. Ulf, sist. Jag delar helt Johan Perssons uppfattning att det stora problemet i Sverige är att det är för många barn som inte har någon vårdnadshavare i praktiken eller bara en. Det är inte för många som är problemet. Däremot har vi inga konkreta förslag på att ändra det formaliserade lagstiftningen detta. Vi vill däremot se en könsneutral familjelagstiftning, alltså både äktenskapsbalk och föräldrabalk. Det tycker vi är en viktig grundinställning i lagstiftningen. Okay. Tack. Nu kommer vi till andra delen av den här familjepolitikfrågan. Barn som föds genom värdgraviditet i utlandet möter ofta problem att få medborgarskap, föräldraskap och vårdnad registrerad. Ofta kan det ta ordentligt med tid, ibland flera år. Ebba, vill ni att barnen fortsatt ska vara i en sån pass otrygg situation? Nej, absolut inte. Och det här har varit en av de viktigaste frågorna som vi tyvärr inte har kommit särskilt långt med under de här gångna 4 åren. Alltså här saknas helt barnperspektivet. Jag har nära bekanta och många av er kan säkert vittna om den enorma stress och oro som präglar mammor och framförallt pappor som det oftast handlar om när den här allra viktigaste tiden i livet när man ska få lov att knyta an med sitt lilla barn istället präglas av att man möter en vägg utav myndighetsbyråkrati där barnet inte räknas fullt ut i Sverige. Det blir svårt i kontakten med BVC, det blir svårt när det blir komplikationer, det blir svårt att få den hjälp som barnet behöver och det är en enorm press för föräldrarna. Vi kallade skatteutskottet kallade ansvarig på Skatteverket. Och vi fick ett svar som var långt ifrån fullgott, att man följde den här frågan, att man inte såg att det här var ett stort problem. Men vi vet hur verkligheten ser ut. Och är det någonting vi vill få lov att vara med och förändra i en kommande regering så är det se till att alla barn räknas i vårt land och att vi ser till att underlätta för de barn som har kommit till genom värdmödraskap och hittar en egen lagstiftningsändringar om det så behövs. För att de ska kunna komma in i systemet så att säga och få den värdiga trygga entré till Sverige som alla barn förtjänar. Norsi, ni är inte för värdgraviditet i Sverige. Hur ser ni på de barn som ändå kommit till
en sån väg och som existerar i vårt svenska samhälle och deras trygghet och rättigheter. Nej, men jag instämmer helt i detta. Barnperspektivet här är ju det viktigaste och vi har inkorporerat barnkonventionen idag i svensk lag och den ska till fullo respekteras. Oavsett hur ett barn kommer till så kan vi aldrig belasta ett litet barn för hur det har gått till så att säga. Utan det måste vi ju kunna hantera som samhälle och få in de här barnen i systemet och se till att det fungerar på ett bra sätt. Anledningen till att vi är emot surrogatmödraskap, det är ju för att vi ser så stora problem med det. Det har ju tagits fram ett antal statliga utredningar för att titta på, finns det sätt att hantera det här på ett bra sätt? Och de har gång efter annan kommit fram till att det här riskerar för stort utnyttjande av utsatta fattiga kvinnor. Att de ska så att säga, avtala bort sin rätt över sin egen kropp. Och det är mycket stora etiska dilemman som ibland uppkommer i de länder där man har detta. Och vi ser att till exempel i Storbritannien och andra länder där man legaliserade så slutade i slutändan till i att många ändå söker sig till fattiga länder och så kallade barnfabriker där det arbetar fattiga kvinnor som gör detta för en mindre penning. Så vi är så oroliga för det utnyttjandet. Så det är därför vi har landat i att, och samtidigt ska jag säga, jag förstår verkligen den barnlängtan som finns. Det är därför vi är så angelägna om att vi ska kunna ha fler vårdnadshavare än en. Vi måste ha en mer könsneutral familjerättslig lagstiftning. Alltså vi måste ha mer generösa inseminationsregler till exempel. Och köerna måste kortas för att kunna hantera det på ett annat sätt. Men vår vädjan är helt enkelt att utnyttja inte fattiga kvinnor för detta. Där finns ett motsatsförhållande som vi är angelägna om att fattiga kvinnor inte ska utnyttjas i den här branschen och bli en handelsvara. För kvinnors kroppar är inte en handelsvara. Märta, kort svar från Miljöpartiet. Hur ser ni på en bättre reglering av de här frågorna? Vi hade hoppats att det skulle komma fram förslag på att få en bättre reglering på plats redan nu. Men och vissa förbättringar har gjorts, men inte just kring barnen som är födda i ett surrogatmödraskap. Och det som flera redan har sagt, barn väljer inte hur de kommer till. Och det är det absolut första vi måste lösa, så är det att alla barn får den juridiska status de behöver för att också få sina rättigheter tillgodosedda. Och det borde egentligen vara en fullständig självklarhet. Så att det inte har kommit fram förslag, för det finns möjlighet att gå vidare. Och jag hoppas att vi ska kunna hitta stöd för, och det låter ju onekligen så, för att gå vidare med de regelförändringarna så fort som möjligt under nästa mandatperiod. Därför att det är barn som idag är rättslösa och det är helt orimlig situation. Tack så mycket. Det är dags för en till film. Nej, men hallå, jag vill också berätta. Ja, vi går lite snabbt genom den här frågan. Du kommer få tillfälle att svara mer. Du kommer få tillfälle att svara. Hej, jag heter Ann-Kristin Ruth och jag är ordförande för Transammans, förbundet för transpersoner och närstående. Sverige har på många sätt varit ett föregångsland, men här kan nu efter Norge och andra länder. Det gäller rättigheter, sådana rättigheter som gör det möjligt för transpersoner att leva sina liv som andra medborgare, som sig själva. Vilka reformer vill ni genomföra för att förbättra livet för transpersoner i Sverige under nästa mandatperiod? Ja. Tack så mycket, en applåd tycker jag. Ja, om det inte har framgått tidigare så kommer inte varje parti att kunna svara på varenda fråga. Det är tyvärr så det ser ut idag. Utan tillsammans så har de som har jobbat med frågebatteriet tagit reda på var behöver vi ett klargörande ibland. Och var är klargörandet redan tydligt? Ett nytt könstillhörighetslag. Det har varit en oerhört viktig fråga för oss och transrörelsen i stort. Det är ett gammalt lag som vi har haft och vi har velat modernisera den. Äntligen ett nytt förslag har kommit och vi ser ju stora problem med det nya förslaget. Självbestämmandet har ju försvunnit ur den. Det är fortfarande så att man behöver intyg från vården och man behöver tillstånd från
Socialstyrelsen. Ulf, hur ställer du dig till det här förslaget? Är det tillräckligt? Det kan man alltid diskutera, men vi tycker att det är ett steg i rätt riktning. Att vi nu ändrar lagstiftningen till den juridiska frågan till 16. Vi står nog fast vid frågan om medicinska insatser till 18 år fortfarande. Vi förstår att det här är en svår bedömningsfråga, men vi landar i att det inte finns skäl just nu att ändra på den. Så vi tycker att det här är ett steg som går i rätt riktning. Hur kommer ni göra i regeringen under det här, i det här förslaget? Kommer ni rösta för den? Den här propositionen som ligger, den kommer vi stå bakom. Mm. Mm. En fråga till KD. Kommer ni också att stå bakom denna proposition ifall ni skulle vara i regeringsställning? Men det är helt uppenbart att vi behöver en ny könstillhörighetslag och som blir betydligt mer lätthanterat än vad det är idag. Det är alldeles för krångligt idag. Och framförallt kring den, det är delat i två delar. Och kring det juridiska, det är det ju återigen överbyråkratiseringen i Sverige som sätter stopp för det här. Och det blir ju extra märkligt att fortsätta motivera det med människor som är myndiga. Jag har större förståelse för det när vi pratar om minderåriga, men här när vi pratar kring det juridiska. Och här är det återigen en fråga, när vi väl bestämmer oss för att driva igenom lagförändringar, då går det framåt. Här har det tagit alldeles för lång tid. Så det behöver bli mycket lättare vad gäller det juridiska. Det andra handlar ju kring det biologiska. Och där så vårt främsta bidrag i en regering framåt kommer ju att handla om att kapa köer och att minska den stora ojämlikhet och många gånger också dåliga bemötande som präglar vårdens kontakter med transpersoner. Och det är där jag tror att vi kan göra störst skillnad. Men jag tror inte att vi är hela vägen i mål med den utredning som är presenterad nu. Men vi är helt för en ny könstillhörighetslag och att underlätta framförallt juridiska. Och sen är det mycket vårdrelaterat som kommer att förbättra kring den andra delen vad gäller könstillhörighet. Men är ni för att skilja det juridiska könet från den medicinska könet? Varför vi ställer mycket frågor till M och KD just nu, det är för att Sverigedemokraterna helt och hållet motsätter sig en ny könstillhörighetslag. Och därför så vill vi vill kunna känna ett förtroende för att det här inte blir en förhandlingsfråga ifall ni skulle regera med stöd av SD i någon konstellation. Hur ställer ni er till en förhandling med ett parti som överhuvudtaget inte vill modernisera könstillhörighetslagen i Sverige? Alltså för våran del är det ju väldigt tydligt. Vi vill bilda regering tillsammans med Moderaterna. Vi är väldigt glada över det nära samarbete som vi har med Liberalerna. Vi är också glada över många av de viktiga förhandlingar där vi har fått fram bra politik tillsammans med Sverigedemokraterna vad gäller till exempel rättspolitiken som jag tror också har bärighet på det här området. Men vad våran linje är kring hbtq-pluspersoners eller hbtq-pluspersoners rättigheter, den är fullkomligt glasklar och den är inte kompromissbar. Med det sagt så vill jag också säga att jag tycker att det hade varit bättre om alla 8 partier hade varit här idag. Både att Socialdemokraterna som ju faktiskt har statsministerposten, den har tyvärr inte vi, hade varit här. Men också att Sverigedemokraterna har varit här. För jag tror att det är bättre att mötas i debatt och där man tycker olika. Och då hade skillnaderna i de här frågorna också kunnat få bli ännu tydligare. Men vad vi står någonstans i de här frågorna är glasklart. Och de grunderna är inte förhandlingsbara. Min uppfattning är att jag har all respekt för att ni bjuder in precis vilka ni vill och att partier tackar ja eller tackar nej till att komma hit. Jag har all respekt för det. Man gör som man själv vill. Men det är klart att man får ju meningsfullare debatt om man vill prata om ett partis politik om det partiet är här än att vi andra ska svara för ett parti som inte är här. Bara för att det är sagt tycker jag. Det är bara min grundläggande inställning. Det här var frågan handlade om er eventuella samarbete. Ja, när det gäller samarbete så är hela vår... Hela vår grundinställning till politik och politiska sakfrågor är att låt oss samarbeta i frågor där vi tycker tillräckligt lika för att få någonting gjort i svensk politik. Det är min grundinställning.
Då letar man, har vi gemensamma uppfattningar? Vi hade gemensamma budgetuppfattningar med Vänsterpartiet om ett antal saker. Då gjorde vi gemensam sak, inte för att dela en massa andra uppfattningar. Vi har gemensam syn med Sverigedemokraterna, med Kristdemokraterna, med Liberalerna i brottsbekämpningsfrågorna och flera andra stora frågor, energipolitiken. Då samarbetar vi så vi kan få någonting gjort. Jag är så trygg i mina egna grundläggande värderingar. Jag har stått på den här scenen, bildligt talas, 95. När jag bröt den moderata partilinjen tillsammans med Fredrik Reinfeldt röstade ja till registrerat partnerskap. Jag är stolt när han kom hit första gången som statsminister och talade på ett Pride-sammanhang. Jag är helt trygg i mina grundläggande värderingar. Jag kan diskutera andra sakfrågor med partier som inte tycker som jag i alla frågor. Jag hoppas att ni förstår att vi i HBTQI-rörelsen är oroliga för samarbeten med partier som inte stödjer våra rättigheter. Vi går vidare till en till fråga. I Sverige genomförs idag omotiverade kirurgiska ingrepp och behandlingar på barn som är intersex eller som är intersex. Det vill säga då deras medfödda kropp bryter mot normer kring kön. Det här är ingrepp och behandlingar som ger svåra konsekvenser under hela livet för dessa barn. Flera andra länder i västvärlden har nu förbjudit eller begränsat möjligheten till sådana ingrepp vid födseln. Är ni för ett förbud mot medicinskt omotiverade kirurgiska ingrepp och behandlingar på intersexbarn? Och här går frågan till alla partier. Kort gärna ja, nej och en motivering. Ulf. Om jag tycker att slutsatsen i surrogat- eller graviditetsfrågan är enkel, ja, så tycker jag att slutsatsen här är mer komplicerad. Jag tror fortfarande att det måste vara en kombination av medicinska bedömningar och föräldrarnas uppfattning i de allra flesta fall som styr detta. Så jag är inte beredd att utfärda ett sådant förbud just nu. Eva? Ja, vårt korta svar är att det här behöver vägledas utav professionen och att det medicinska läget, men framförallt att det är professionen som måste stå för det underlag som vi utgår ifrån här. Och så får politiken förhålla sig till det och bereda lagändring där det behövs, men där vårdprofessionen är avgörande. Märta? Nu handlar det ju om just medicinskt omotiverade ingrepp där man av estetiska skäl väljer att bestämma ett kön åt ett barn som har fötts med som intersex. Och ja, vi är absolut för ett förbud mot medicinskt omotiverade ingrepp på barn som inte har gett sitt samtycke. Johan? Jag ska ärligt säga att ja, vi behöver veta mer. Alltså, transutredningen var ju tydlig med att det här behövde man veta mer om. Så det är väl bara att sätta igång och gräva. Det måste vi ta reda på. Men det är ju otroligt komplicerat för mig att säga något annat än att det är medicinska bedömningar som ska göras. Och då betyder det indirekt att det inte med lättsamhet ska göras några andra bedömningar. Oavsett om det är från föräldrarna eller någon annan. Utan det är ju självklart så att det är en medicinsk fråga och det ska ju vara... jag måste veta mera. Så det är svaret. Annie? Men svaret på din fråga är ju ganska enkel när den handlar om medicinskt omotiverade ingrepp. Då är ju svaret nej. Men vi ska ju komma ihåg att det här är ju inte svart eller vitt. Utan det här är ju högspecialiserad vård. Det här är professionen som avgör detta. Men givetvis ska vi ju inte tillåta omotiverade kirurgiska ingrepp. Däremot så är det centralt att säkerställa att vi har en transvård i Sverige som bygger på samtycke, där vi har en jämlik vård och där vi ser till att få den vården som vi pratar om nu kring intersexbarn mycket bättre. Norsi. Nej, men jag instämmer i detta. Det är klart att om det är helt omotiverat, då är det inte motiverat med ingrepp. Men vi har inte landat i en åsikt som är väldigt... stark just nu, utan vi behöver faktiskt också titta på det här närmare. Däremot vill jag ändå säga nu när vi diskuterar just transvården att där har vi vårdens kanske absolut största problem. Det är alldeles för långa köer, det går alldeles för långsamt och många unga människor mår dåligt idag. Det måste vi göra någonting åt. Vårdgarantin måste gälla även denna vård. Nu måste vi verkligen sätta fart på
satsningar på transvården. Och det hoppas jag att vi är många som är överens om. Marta, du ville säga någonting jättekort. Ja, men jättekort vill jag ändå säga att vård av intersexbarn är inte transvård. När man gör ingrepp på intersexbarn så handlar det om att vi tvärtom trycker in dem i att de ska vara ett av två binära kön. Vilket sen i värsta fall innebär att de behöver transvård senare i livet. Så att det är ju precis det här det handlar om. Om inte barnet har fysiska men av hur de är födda, då ska vi inte genomföra medicinskt omotiverade ingrepp. Och det här handlar ju om att bygga kön på självidentifikation. Jag lämnade ifrån mig könstillhörighetslagen när vi lämnade regeringen, och då byggde den fortfarande på självidentifikation, och det måste vara grunden när vi pratar om all transvård. Det måste vara självidentifikation och intersexbarn, det handlar inte om transvård. Jag hoppas att vi alla är överens om att oavsett hur den här lagen kommer att röstas igenom i kammaren så är det de långa köerna som behöver komma bort. Och från RFSLs sida så är självidentifikation fortfarande det steg som behöver tas. Och den här lagen är ett steg i rätt riktning, men inte ett helt steg i rätt riktning. Vi kommer nu att ta två filmer, unga och äldre. De kommer direkt efter varandra. Hej, jag heter Vanja och är 75 år gammal. Jag har jobbat hårt i Sverige för att det ska bli det land där vi kan leva öppet. Men det blir svårare för oss att leva öppet när vi blir äldre. Så min fråga är, vad tänker ni göra för att inte glömma bort oss äldre HBTQI-personer? Hej. Applåd till Vanja. Jag heter Elias Fjellandberg och jag är förbundsordförande för RFSL Ungdom. Jag undrar vad ni tycker är de viktigaste HBTQI-ungdomspolitiska frågorna framöver när vi rör oss in mot en ny mandatperiod. Ciao, ciao! Ja, vi hörde Vanja. Många äldre HBTQ-personer har kämpat sedan länge för att bilda den här fantastiska land Sverige som vi befinner oss i just nu. När de blir äldre sprider sig oron. Hur kan ni tänka stärka tillgången till specialiserade boenden för HBTQ-personer i kommunerna när man inte kan bo hemma längre? Ebba, vad vill KD? Alltså, jag menar ju att när man har gått vilse i prioriteringarna som jag tycker då att regeringen har gjort de senaste 8 åren, då har man också missat att prioritera välfärden. Då är det vården som åker på stryk med enorma köer. 145 000 personer som väntat olagligt länge på att få vård. Där vi vet att HBT-plus-personer drabbas hårdast och inte minst äldre. Samma sak gäller äldreomsorgen. Vi skulle alltså behöva bygga 3-4 äldreboenden i veckan fram till 2026. Därför vi har brist på äldreboenden. Vi har kommuner som har valt att bygga något helt annat. Så att det mest grundläggande, vård i tid, tillräckligt med vårdplatser och tillräckligt med äldreboendeplatser. Ja, men det drabbar många människor, men det kommer alltid att drabba HBT-plus-personer värst. Och det gäller inte minst bemötande frågor. Och då skulle jag vilja lyfta hemtjänsten specifikt. Här gjorde vi en uppgörelse bland annat med Vänsterpartiet kring att avskaffa det delade turer. Alltså en schemaläggning som är fullkomligt hopplös och som man inte skulle acceptera i särskilt många branscher. Som vi vet påverkar hur många som stannar kvar i äldreomsorgen. Och som därmed också kan ha rätt kompetens och som också har rätt bemötande. För just nu så har vi tyvärr personer i svensk hemtjänst som inte borde möta äldre alls. Och personer som beter sig illa, som utsätter andra för rasistiska kommentarer och inte minst då homofoba kommentarer eller homofobt otryggt bemötande. Och där välfärdens resurser är för smala. Så att det här hänger ihop. Samtidigt som vi vill underlätta för fler boenden med HBT-plus-inriktning, regnbågsäldreboenden och att underlätta för då hemtjänsten att ha utrymme
att utbilda i bemötande frågor. För det utrymmet finns inte idag med hårt pressade scheman och när välfärden har fått stå tillbaka de senaste 8 åren. Så därför är det här en viktig fråga. Annie-Löv? För mig så handlar dessa frågor om att staten ska garantera alla att få vara den man är. Oavsett vem man är, hur man väljer att leva sitt liv eller vem man älskar, så ska man bli behandlad med respekt. Och eftersom jag börjar i den änden så är det viktigt att slå fast att det handlar ju inte bara om att det ska vara frizoner på vissa ställen, utan det här ska ju genomsyra hela samhället. För äldre så är ju, även för yngre så är ju mötesplatser oerhört viktigt för att bryta ensamhet, för att få acceptans, för att öka toleransen, för att se till att man kan leva som jämlike i hela landet. I framförallt mindre orter så tror jag att det är än viktigare med mötesplatser. Tittar man på äldre så tror jag att det är än viktigare att se till att jobba med utbildning, kompetensutveckling för alla medarbetare inom vård och omsorg. För det handlar inte enbart om särskilda boenden och äldre. Det handlar ju om den unga som går till ungdomsmottagningen eller till skolkuratorn. Det handlar om när man kommer in i vården och blir bemött när man ska göra operation eller behandling. Alla medarbetare inom vård och omsorg, oavsett var man är anställd, ska ha en kompetensutveckling både inom genus och jämställdhet, men framförallt så viktigt för hbtqi-personer så att man blir respektfullt bemött. Så att det är grundläggande, och här vill ju vi förutom då handlingsplaner och kompetensutvecklingspengar och liknande slå vakt om valfriheten inom verksamheter, skapa bättre arbetsvillkor, men också stärka upp diskrimineringsmyndigheten och arbeta aktivt mot diskriminering så att man faktiskt viteslägger de offentliga organ eller platser som inte lever upp till människors lika rätt och värde. Här behöver man arbeta än mer offensivt. Annie har gått in på det här med mötesplatser. Vi ser ju också att unga hbtqi-personer mår sämre de senaste 10 åren. Och det gäller framförallt unga transpersoner. Så även om vi slår oss för bröstet i Sverige ofta i hbtqi-frågor, så har vi ett svar i undersökningen om hur unga hbtqi-personer mår i vårt land. Och där är mötesplatserna otroligt viktiga. Och då har jag en fråga till dig, Märta. För ditt parti har ansvarat för de här frågorna de senaste 8 åren. Just nu så finns det ett statligt anslag för mötesplatser för hbtqi-ungdomar. Både lokalt och regionalt. Och i år så finns det 2 miljoner kronor i den potten. Räcker de här pengarna? Nej, det gör de absolut inte. De största pengarna för mötesplatserna kommer från kommunerna, och vi har ökat upp dem från staten för att kunna stärka upp dem. Och det gjorde vi framför allt under pandemin när väldigt många inte kunde mötas. Men den största skillnaden som jag tror att vi gör för unga hbtqi-personer eller har gjort den här mandatperioden, det är nog ändå förändringen i läroplanen om sexualitet, relationer och samtycke. Jag har själv ett ungt hbtqi-barn, och det får jag lov för henne att säga, som kom hem och hade haft sexualundervisning. Vilket skämt! Hon fanns ju inte i den undervisningen överhuvudtaget. Det måste vi komma åt. Vi måste ha en diskussion med våra barn om vad sexualitet är och kan vara. Och det behöver vi ha tidigt. Det kan inte komma när barnen går på gymnasiet. Det kan inte komma i slutet på högstadiet. Utan det måste komma när barn börjar själv identifiera sig. Och att de också då blir bekräftade och får den kunskap de behöver för att kunna leva fritt. Och sen behöver de mötesplatser för att kunna byta erfarenheter med andra. För att kunna relatera med andra. Och ja, för att också kunna bli förälskade och möta andra i samma situation. Och de mötesplatserna är så otroligt viktiga att de finns. Att de finns online såklart. Men att de också finns fysiskt. Och inte bara blir hänvisade till öppna forum. Utan där också finns trygga platser med trygga vuxna som förstår frågorna. Och där barnen kan möta varandra. Jag tror att det är helt avgörande för att de ska må bra när de växer upp. Johan, ja, tack. Unga hbtqi-personer och hur de mår. Vad kan man göra? Ja, barn- och ungdomspsykiatrin var vi inne på. Men det är ännu viktigare är det där alla barn ska vara, om vi får bestämma, i skolan. Att se till att vi har en elevhälsa av toppklass. Och att man kan få möta personer där som har tid för den. Att man har möjlighet att kunna ha samtal om sin situation och vad det gör med den och
den oro och de tankar man har. Så det är ju någonting som framförallt måste stärkas. Och sen måste ju alla regionpolitiker i alla partier ta sig en funderare på hur mycket man prioriterar för unga människor när de kommer till vården. Här behövs det göras en läxa, och vi kan ju dividera hur det ser ut. Det finns bra exempel, det finns dåliga exempel, och det brukar variera över tid. Men här krävs det en långsiktighet och en uthållighet som är helt avgörande. Men jag vill påstå att unga är helt centralt, förutom mötesplatser, så att det finns personer man kan möta i skolmiljön där man är. För man kanske inte vågar prata om det här hemma. Man kanske befinner sig i en svår situation, så kallad hederssituation. Och att man här får det stöd och den hjälp som man så väl behöver. Tack. Vi måste röra oss vidare. Jag är ledsen att det blir så här i vissa frågor. Vi ska titta på en film. Hi, I'm Adnan, and I'm living in Sweden since 2019, and I'm wondering actually, what's going to be your policy to make sure that LGBTQ asylum seekers are going through a secure procedure, and we're going to get justice, and the procedure is following international and the Swedish law. Thank you. Thank you. Ja, då är vi inne på rubriken asyl och migration. När jag jobbade på Sveriges ambassad i Moskva så följde jag på nära håll den förföljelse av framförallt homosexuella män som ägde rum i Tjetjenien 2017 och den flyktingkris som då blev följden av den i Ryssland. Då satt jag också med i olika förhandlingar mellan ryska aktivister och olika EU-länder, där olika EU-länder kunde göra undantag i sina asylprocedurer och ta in grupper av torterade tjetjenska bögar. Sverige kunde inte göra detta och tog inte emot en enda torterad tjetjensk homosexuell man. Och jag undrar, måste det vara så att det inte finns några undantag i vår asylpolitik överhuvudtaget? Det pågår liknande förföljelser av hbtqi-personer runt om i världen idag. Det kan finnas akuta situationer när vi måste ta hit en grupp människor som behöver vård och skydd i Sverige. Och det går att göra på två olika sätt, tänker vi. Antingen genom att man kan söka humanitära skäl till att komma till Sverige vid en svensk ambassad eller ett konsulat i utlandet. Eller att det ska gå och viga en del av de kvoter för kvotflyktingar som vi tar emot i Sverige för just utsatta hbtqi-personer. Och nu går vi hela laget runt. Vi börjar med dig, Nooshi. Vad kan man göra i såna här utsatta krislägen? Jag är så glad att ni har tittat på den här frågan och att ni lyfter den här frågan. Jag skäms över Sverige när jag hör det här. Att skicka tillbaka unga hbtqi-personer eller äldre hbtqi-personer till länder som förföljer och mördar, som ni också har tittat på, hbtqi-personer, det är att legitimera den förföljelsen. Och det tycker jag är oacceptabelt. Och jag skäms över hur vi har skrivit vår lagstiftning som gör det möjligt. Idag är ju vi väldigt kritiska till att Migrationsverket talar om för de som söker asyl att du kan leva i ditt hemland bara du döljer din sexualitet. Så fungerar inte mänskliga rättigheter. Man ska ha rätt att ge uttryck för sin sexualitet. Det är det som är själva rättigheten. Det är oerhört viktigt. Och för mig visar vår flyktingpolitik vad vi står värderingsmässigt i de här frågorna. Det är ingen abstraktion. Utan vi ska ju genom den flyktingpolitiken också kunna påverka andra länder. För där har ju ni också tagit fram en rapport där nästan var tredje land fortfarande förbjuder ju samkönade relationer. Det är fortfarande den värld vi lever i. Vi har en amerikansk högsta domstol som nu börjar fundera på att gå in i den här frågan och förbjuda samkönade relationer. Som du tar upp, Ryssland använder ju detta i sitt krig mot västvärlden, hbtqi-frågan. Jag är mycket bekymrad över de rörelser jag ser, och jag instämmer helt i att vi behöver förändra detta
För det är så mycket som står på spel. Jag kommer aldrig gå med på att vi skickar hbtqi-personer in i döden. För det är inte de värderingar som jag står för. Om man gör det så står man för helt andra värderingar än vad jag gör. Tack. Annie. Den värld vi ser nu visar hur viktigt det är att stå upp för liberala värderingar och för den liberala demokratin. Och en väldigt viktig grundbult i den handlar om en medmänsklig migrationspolitik. Centerpartiet kommer inte vika en tum från att stå upp från rätten att söka asyl, rätten till rättssäkra bedömningar, rätten till säkra asylprocesser, humanitära skäl och att vara en fristad för människor som flyr undan förföljelser och förtryck. Och här är det upp till bevis för de andra partierna. När vi förhandlade en svensk migrationslagstiftning så ville vi se att vi ska dra igång en utredning kring rättssäkra migrationsärenden. Andra partier sa nej, det blev inget. Vi vill se rättssäkra asylhanteringar. När vi röstade igenom en ny migrationslagstiftning här förra året, då röstade Liberalerna, Sverigedemokraterna, Kristdemokraterna och Moderaterna nej, för man tyckte att vi gick för långt vad gäller humanitära skäl och familjeåterförening. Vi skulle få fler invandrare. För oss är det grundläggande att slå vakt om humanitära skäl, att slå vakt om kvotflyktingssystemet, att slå vakt om familjeåterförening och givetvis inte skicka människor in i tortyr och i död. Och då behöver vi se till att ha kvar den humanitära ventil som svensk migrationslagstiftning nu har och som vi har sett till att den finns där. Tack. Johan. Tack. Jag delar uppfattningen som Norsi har om att det är klart att garderoben kan ju inte vara ett alternativ till den människa som söker asyl. Så det är ju väldigt viktigt. Ibland hör man ju talas om det. Det måste man ju absolut vara tydlig med att asylrätt den här delen gäller. Sen är det ju avgörande också tycker jag att man kan och ha en diskussion i den mån som du lyfter om man ska kunna använda en del av kvotflyktingssystemet som vi står upp för till att hantera detta. För det är ju rätt många människor som så att säga, lever under vidriga, ja, det inte finns några drömmar, det finns bara mardrömmar. Och när det gäller på europeisk nivå där ändå alla länder inte är totalt mörker i Europa, även om några få är det, så är det ju väldigt mycket viktigt att man lyfter det här på en europeisk nivå och att vi har en bättre samordning på Europanivå så att fler kan hjälpas åt att ta detta ansvaret. För om inte Europa är ett ljus, ja, då blir världen ett mörker på det här området. Märta? Flera delar i detta. Den är den strid vi var tvungna att ta för att få en humanitär skyddsgrund överhuvudtaget. Och den strid vi var tvungna att ta för att man skulle kunna familjeåterförenas utan att ha kunnat leva under familjelikt äktenskapsliknande förhållanden i hemlandet. Det andra som också är otroligt viktigt, det är den rättsosäkerhet som just nu råder hos Migrationsverket. Där man inte får en rättvisande bedömning och därmed också mycket svårare att få asyl. Men vi har också en dimension som handlar om hur ser det ut. Ingen ska ju behöva fly på grund av sin läggning. Det innebär också att kommer man från ett land där lagstiftningen ser ut så, då ska man inte behöva återvända dit. Trots det får alla idag tillfälliga uppehållstillstånd. Man vet inte från ett år till ett annat om man får bo kvar här. Man vet inte om man kommer kunna bygga sitt liv här. Man vet inte om man kan träffa någon, bli kär, bilda familj. Därför att man får inte vara kvar här permanent. Trots att hemlandet ser ut som det gör. Vi behöver återinföra permanenta uppehållstillstånd. Och vi måste säkra att vi behåller utvecklingsbiståndet. För den biståndsdebatt som har varit, där man vill halvera biståndet, där man vill skära i biståndet och säga att vi ska bara ha humanitärt bistånd, det vill säga att vi ska betala för mat och vatten, men inte för utvecklingsbistånd. Där elefanten i rummet, som ändå utgör nästan hälften av det regeringsunderlag som Ulf Kristersson lutar sig på inför valet, faktiskt säger att man vill strypa allt bidrag till länder som Uganda. Det innebär också att man inte får någon hjälp till de människorättsorganisationer som arbetar för att stärka hbtqi-rättigheter i hela världen. Och vi måste ha en global syn på de här frågorna. Biståndsfrågorna är också väldigt viktiga, men vi hinner inte med alla frågor idag. Ebba? Jag ska försöka svara på din fråga och svara ändå på den övergripande. Det är helt nödvändigt att vi har någon typ av ventil.
Och jag tycker inte att det fungerar fullgott idag. Och det baserar jag egentligen på två delar. För det första, vi har haft en fullkomligt ohållbar migrationspolitik i Sverige. Och man måste förstå att det påverkar möjligheterna för HBT-plus-personer att leva ett tryggt liv i Sverige. De som redan finns här. Därför att när vi har en migration som inte står i relation till vår integrationskapacitet, då tillåts också värderingar att etableras som innebär att vi sprider förtryck och att de rättigheterna istället hamnar på reträtt när vi inte klarar av integrationen i relation till vår migration. Men det handlar också om Migrationsverkets kapacitet att på ett rättssäkert sätt också hantera alla ansökningar. Och vi har en myndighet i Sverige som har betett sig direkt homofobt mot asylsökande. Därför att säga att jo, men du kan ju leva, du kan ju åka tillbaka till det här landet så länge du inte utövar din homosexualitet. Då är vi ju rätt tillbaka till det vi har gjort upp med och lämnat i vårt land. Nämligen att till exempel homosexualitet inte är någonting som man gör och kan ändra hit och dit. Utan det är någonting så fundamentalt som vem man är. Så att vi ser gärna att vi ser över, fortsätter se över Migrationsverkets kompetens på det här området. Bemötande, hur man frågar ut personer för rättssäkra asylprocesser. Det har vi inte i Sverige, men det hänger ihop med helheten. Och ja, lagstiftningen behöver vara stram. Vi behöver ha låg migration framöver som hänger ihop med vår integrationskapacitet. Men det behöver också finnas rimliga ventiler. Ulf Kristersson. Sverige kommer att behöva ha mycket stram migrationspolitik de kommande åren om vi ska ha en chans att klara av de stora integrationsproblemen. Det måste sägas. Bland annat av det skäl som Ebba säger. Människor som kommer till Sverige måste ha en rimlig chans att lära sig och förstå och respektera de lagar och regler som finns här. Annars så skapar vi helt nya problem här. Med det sagt så tycker jag det finns två saker man kan säga. För ena är att förtryck på grund av sexuell läggning är redan en asylgrundande orsak. Och så ska det vara. Precis så ska det vara. Sen kommer den, precis som alla andra saker, alltid vara föremål för prövning av Migrationsverket. Det kommer alltid vara föremål för bevisprövning. Det kommer alltid vara så. Det här är svårt. Låt oss ha respekt för det. Men det gäller inte enbart den här frågan. Det gäller asylfrågor överhuvudtaget. Sen antyder du en sak som jag håller med om. Nämligen att inom ramen för kvotflyktmottagandet så har vi lagt förslag i riksdagen på att unga, kvinnor och hbtq-personer bör prioriteras inom ramen för Sveriges kvotflyktingmottagande tydligare än vad det gör idag. Tack för de här svaren. Det är kanske också viktigt att påpeka att en sån fråga som till exempel när en migrationshandläggare säger att om man kan leva i garderoben så ska man återvända till ett land som förtrycker hbtqi-personer, det bygger ju på en politisk signal. Nu är ju ingen företrädare för regeringen här, men jag tycker mig höra att ni alla tycker att en annan politisk signal borde skickas till Migrationsverket och hoppas att ni står för det ifall ni har inflytande över en framtida regering. Nu går vi in på den femte filmen. Hej, jag heter Robin Paulonen och är förbundsordförande för Riksförbundet Eko. Eko står för de ekumeniska grupperna för kristna och hbtq-personer. Och vi är en organisation som har ganska lång erfarenhet av att jobba just med personer som har fallit offer för eller utövar omvändelseterapier, omvändelseförsök. Och min fråga är relativt enkel. Hur ställer ni er till förbudet mot omvändelseförsök? Tack! Happy Pride. En applåd och ett stort tack till er som fortfarande står och lyssnar i regnet. Verkligen, verkligen. Ja, under sommaren så har en journalistisk granskning visat en rad trossamfund i Sverige ser mellan fingrarna eller direkt uppmuntrar och bedriver omvändelseförsök mot de drabbades vilja. En opinionundersökning som har beställt av RFSL visar att 88% av svenskarna är för ett förbud mot omvändelseförsök.
Vilka åtgärder krävs för att stoppa påtvingande omvändelseförsök? Hur ställer sig Vänsterpartiet till ett förbud mot omvändelseförsök? Nooshi. Det är vi för. Vi tycker det ska kriminaliseras. Det finns inget att omvända. Vi går vidare. Korta svar. Ja, vi vill också förbjuda omvändelseterapi och dessutom stoppa alla skattepengar som går till samfund eller organisationer som arbetar med detta men som också sprider homo- och transhat. Johan? Ja, förbjud detta hokus pokus, detta kvacksalveri i modern förpackning. Konstiga människor med konstiga uppfattningar, de får säga vad de vill men de ska inte ge sig på andra människor. Och sen så slå mot pengarna som Ann är inne på. De ska inte ha ett ruttet öre faktiskt. Märta? Ja, stoppa omvandelseförsöken. Stoppa alla pengar till de organisationer som utför dem. Och låt oss sen också se till att allt arbete mot hedersförtryck också omfattar förtrycket mot hbtqi-personer. Ebba? Ja, men det här är helt nödvändigt. Man kan ju tycka att det här borde vara en självklarhet, men det är inte det. Vi har tyvärr alldeles för många luckor i lagen som gör att den här typen av påverkansförsök är möjliga. Där man försöker tvinga en person att vara någonting annat än den man är. Och dessutom det som kallas för omvändelseresor, att man då försöker skicka iväg framförallt många gånger barn och unga på resor och läger för att inom citationstänket omskolas. Alltså ändra någonting som är det mest grundläggande i vem man är som person. Och jag har själv erfarenhet på nära håll att ha sett, jag är själv kristen och har själv sett på nära håll under min uppväxt hur man har försökt använda tro och religion för att utverka påverkan på att människor inte ska få lov att vara den de är. Och tvärtom så borde det ju handla om möjligheten att få vara fullt ut den man är. Och här behöver vi täppa till lagstiftningen. Det är fullkomligt glasklart. Regeringen har inte lagt sånt här förslag trots en myndighet som har pressat på regeringen att göra det. Men nu är det inte många dagar kvar, 38 dagar. Får jag sitta i regering så kommer vi bidra till lagstiftning som täpper till försöken till omvändelse. Ulf. Det är hård konkurrens här nu med ljudet, men att inte regeringen har lagt det här förslaget är otroligt märkligt med tanke på den förkrossande majoritet som skulle finnas i Sveriges riksdag för det här. Som jag sa i min inledning, den som missbrukar religionens namn, vare sig det är en kristen religion eller en muslimsk, i att försöka bedriva otillbörlig påtryckning ska möta ett förbud i Sverige. Så vi är entydigt för ett sådant förbud. Tack så mycket. Entydigt svar från alla partier på scen och en entydig frågetecken då till regeringspartiet som inte har kommit hit för att svara på frågor idag. Sista frågan under den här utfrågningen, den gäller hat och hot. Om vi tittar på desinformation på nätet, om vi tittar på de konspirationsteorier som frodas just nu, så är det två bokstavsförkortningar som allt kretsar kring. NATO, den frågan lämnar vi därhän. Och HBTQI, som är det andra klustret av konspirationsteorier, av hatuttalanden, av hot om död, skadegörelse och attack. Och det viktiga är att förstå att just hatet mot hbtqi-personer förenar en massa extrema rörelser med en patriarkal grund. Oavsett hur vi ser på de här extrema rörelserna i övrigt brukar en gemensam nämnare för extrema rörelser vara hatet mot just oss. Hur gör man? För vi vet att många av de här haten och hoten går från ord till handling. Det har vi exempel på hela tiden. Hela tiden ser vi att man går från ord till handling. Så hur, vad säger ni som partiledare? Vad kan man göra för att skydda oss, hbtqi-personer och vår svenska demokrati? Vi börjar med dig, Ulf. Nej, men du beskriver det mycket väl. Oavsett om det är nazister eller islamister som hatar och hotar, så är detta någonting som lagen måste se strängare på.
I Sverige får man tycka nästan vad som helst, men man får inte hota, hata och sprida uppmaningar som i praktiken begränsar enskilda människors fri- och rättigheter. Vi vill att hatbrott och hotbrott de ska ses extra allvarligt när man begår den sortens brott. Sen vill vi naturligtvis att det här ska förebyggas i första hand. Och då måste människor som finns i Sverige lära sig att respektera de grundläggande lagar och regler som vi har i Sverige. Ebba? Det spelar ju ingen roll om vi har världens bästa lagstiftning och rättigheter för HBT-plus-personer om det förblir en hyllvärmare i lagboken men inte efterlevs i praktiken. Och därför är en av de viktigaste frågorna borde vara för den som vill stå upp för mänskliga rättigheter, för den som vill stå upp för HBT-plus-personers rättigheter, att rösta för ett regeringsalternativ som vill utöka polisen kraftfullt och ge dem bättre verktyg i kampen mot diskriminering, hot, hat, förföljelser, övergrepp, diskriminering och dessutom försök till mord. Då behövs fler poliser, skärpt lagstiftning. Vi vet, vi driver sedan länge förbud mot samröre med våldsorganisationer. Det skulle kunna göra stor skillnad här. Vi har idag presenterat ett förslag som handlar om att polisen ska ha möjlighet att beslagta DNA-register så att vi får en högre uppklarningsfrekvens. För det spelar ingen roll att vi har en stark lagstiftning mot hatbrott om det aldrig leder till fällande domar. Och då måste de verktygen till. Vi kan liksom, vårt stöd, Sveriges stöd för HBT-plus-personers rättigheter kan inte stanna vid ord. Det måste märkas i handling. Och då krävs en regering som prioriterar polisens resurser kopplat till det här området mycket tydligare framåt. Och i lagstiftning så vill jag ändå lyfta fram, vi har lagrådet idag, men vi driver ju en konstitutionsdomstol för att också värna våra grundlagar och en hel del av frågorna där. Tack. Märta. Ett starkt rättsväsende och uppklarande av brott är naturligtvis jätteviktigt, men brotten ska ju inte begås. Och precis som du säger, Stefan, så vet vi att haten omsätts i handling. Att orden omsätts i handling, att hoten blir våld. Och vi ser det både riktat mot HBTQI-personer, vi ser från samma grupper hur man riktar sig mot dem som har annan hudfärg eller annan etnisk bakgrund. Vi ser hur det riktar sig mot kvinnor. När vi har tittat på hur pengarna rör sig mellan de här organisationerna, och det har gjorts från flera olika håll, bland annat har Ulrika Westerlund gjort en sån utredning på uppdrag av Alice Bah Kuhnke, så ser vi hur de hänger ihop. Hur samma rörelser som driver rasistiska teser, rasistiska memes, rasistiska troper, antisemitiska troper, också driver hatet mot kvinnor och driver hatet mot HBTQI-rörelsen. De här hänger ihop, och om vi inte orkar stå upp för allas rättigheter, om vi inte orkar markera varje gång en kvinna blir trakasserad, varje gång en HBTQI-person blir trakasserad och varje gång en person som blir rasifierad blir trakasserad, då kommer vi inte att få stopp på våldet, för de här hänger ihop, de finansieras av samma krafter, och vi måste en gång falla stå upp för att vi alla har samma värde och hålla i det. Johan. Ja, det finns väl ingen gräns för hur många poliser kan behövas för att kunna klara upp den här typen av brottslighet. Särskilt som den pågår och är lågintensiv och sällan hinner prioriteras. För det är en ny skjutning på en idrottsplats, på en skolgård eller ja, en parkering. Så att det är ju viktigt, men jag tror också man måste ta in, vi har ju pratat lite om det här, för det är ju så att många människor kan ju må dåligt av olika skäl. Men jag tror att den här ensamheten som många unga, inte minst unga män, kan hamna i, den är ju förödande. Människor som är helt konstiga, de mår skitdåligt, de radikaliseras på nätet. Och vi tycker de bara blir konstigare och konstigare, men det är ingen som griper in. Här finns ju mängder av att göra, för de här är ju med och driver de här konspirationsteorierna, och de är ju gränslösa såklart, och ungar är ju rätt bra i engelska då. Det här eskalerar, så det här är också en förebyggande fråga som någon här tidigare var inne på, och jag vill bara slå ett slag för det. Och tar man sen då till alla de här separatisterna som dyker upp i Sverige och vill begränsa vår yttrandefrihet och kvinnors frihet, och de är inte så snälla mot HBTQI-personer heller kan säga, så är det också viktigt att man ser till att integrationen funkar, så att tidiga insatser mot unga personer, inte sällan män, som blir jävligt ensamma och väldigt konstiga, se till att vi hanterar dem på ett smartare sätt innan de blir gärningspersoner.
Och sen också med integration. Det här hänger ihop. Men ja, alla som vill ha fler poliser kommer jag rösta för. Annie Lööf. Fredrik Reinfeldt, han sa en väldigt klok sak för ett antal år sedan. Sverigedemokraterna för in hatet i svensk politik. De ska inte ha något inflytande. Så sa han i riksdagens kammare. Oavsett om det är främlingsfientliga krafter, islamister eller andra fundamentalister, så är de ett hot mot mänskliga fri- och rättigheter. Mot hbtqi-personer. Man har ofta en misogyn inställning. Vi ser hur det är rasifierat. Vi måste stå upp för grundläggande mänskliga fri- och rättigheter. Och det handlar inte bara om organiserat brottslig verksamhet kring hat och hot. Det är ju smyg rasism och smyg homofobi som vi ser överallt i vårt samhälle. Tidigare i veckan här så la jag ett konkret förslag om att jag tycker att regeringen i 8 år har såsat kring könstillhörighetslagstiftningen. Den är undermålig. Jag tycker att nu är det dags att gå för en utredning för tredje kön. Det måste på plats i höst. När jag la ut det här på sociala medier. Jag tror att ni kan ana vad som skrevs. Men det var fruktansvärda kommentarer. Fruktansvärt. Och när man går in på vissa Facebook-användare så ser man också att det där är ju kommun- och riksdagskandidater, till och med från partier som står på den här scenen. Alltså det här finns i vårt samhälle. Vi måste jobba för att orka stå upp i varje samtal på arbetsplatsen, vid köksbord, i politiska debatter. Vi måste se till att säkra arbetet mot diskriminering och alla myndigheter. Vi måste jobba med fler poliser, absolut. Lagföring. Men vi måste stå upp för anständigheten i vardagssamtalen. Det är så viktigt. Och slutligen, imorgon under Pride så har AFS, de använder sin demokratiska rättighet. De har demonstration. Men Centerpartiet i Stockholm, vi har sagt att för varje AFS-are som står där, då kommer vi skänka pengar till RFSL Newcomers. Det hatet ska inte vinna. Norsi. Nej, men jag instämmer mycket i det som Annie precis sa. Vi vill skärpa lagstiftningen när det gäller hatbrott. Vi vill att polisen prioriterar det mycket högre. Och vi vill skärpa diskrimineringslagstiftningen. Vi är helt säkra på att det behövs för att komma åt den här brottsligheten. Och det här är ju brott som är mot hela våran demokrati. Alltså det går emot våran demokratiska rätt att kunna kämpa för hbtqi-personers rättigheter till exempel. Det går emot hela vår demokrati och de mänskliga rättigheterna när ett brott av det här slaget riktas till exempel mot RFSL eller mot hbtqi-personer. Hela samhället står bakom, hoppas jag. Och vårt parti står helhjärtat bakom alla aktivister och varenda hbtqi-person som någon gång blir utsatt. Ni ska verkligen känna det. Och jag delar verkligen den bedömning som många andra har gjort här innan, att det handlar om vilket samhällsklimat vi i slutändan har. Släpper vi in hatet och den mest radikala högerextrema åsikterna i debatten och får dem ut och florerar, då sätter det sig i samhället. Och då blir det som det som ni var inne på innan, man går från ord till handling. Så det är ett stort samhällsproblem. Vi måste sätta stopp för de här mycket konservativa, extrema åsikterna som jag ser nu finns runt om i världen, men som också växer sig starka i Sverige. Och vi står helhjärtat bakom varenda en som blir utsatt för trakasserier, mordförsök. Jag vet ju att både RFSLs lokaler men också Vänsterpartiets lokaler när vi går i Pride tågen. De blir utsatta för vandalism av högerextrema organisationer för att vi står upp för alla människors lika värde. Men vi kommer inte att ge oss. Vi kommer fortsätta att gå i tågen. Och vi måste göra det här tillsammans, är jag helt övertygad om, för att mota tillbaka de här krafterna. Och än en gång vill jag därför tacka er för att ni har tagit er hit. Tack. Tackar. Trifa. Några slutord från dig, ordförande i RFSL. Tack så mycket att ni kom. Nu
har vi har bjudit in 7 partiledare som har funnits, men en Sverigedemokraternas partiledare och vår första kvinnliga statsminister Magdalena Andersson tackade nej. Hon har inte varit här. Men jag är så glad att ni kunde komma och ta er tid och svara på våra frågor. Lämna inte nu igen, för att Felix kommer att spela lite kortfilmer med er, så stanna kvar lite där. Tack igen! Stor applåd för partiledarna som har tagit sig hit för att svara på våra frågor. Och stor applåd till er. Imorgon kommer vi ta över gator och torg, oavsett ifall om det finns högerextrema, fascister, islamister, oavsett vad, så kommer vi ta plats. Vi låter inte rädslan styra oss. Vi ses imorgon, det blir bättre väder. Och vi hoppas se er allihopa i paraden. Okej.